15 slag räcker för att få dig att slå din driver längre och rakare. Där är videon för just det. Vi drar igång med en gång. Hej, Max Persson här på mxbgolf.se. Varmt välkommen tillbaka och till videon 15 slag för att slå din driver längre och rakare. Det här är återbesöket ifrån en annan populär video där jag hade 15 slag för att slippa din slice för alltid. Där jag också sa att om intresset fanns skulle jag jättegärna göra en driver-video och det är den här. Men innan vi börjar med det skulle jag vilja be dig om lite hjälp. För att hjälpa mig att nå fler golfare där ute och hjälpa mxbgolf.se att växa skulle betyda väldigt mycket för mig om du ville prenumerera på YouTube-kanalen. Gilla videon och varför inte lämna en kommentar och berätta vad du tycker om videon. Alla delarna hjälper mig väldigt, väldigt mycket. Och faktum är att en stor del av er som tittar idag inte är prenumeranter. Och om ni undrar hur ni skulle kunna hjälpa mig i mitt arbete så är det absolut enklaste sättet. Men det är sagt att snacka driver och 15 slag som kommer göra en stor skillnad för dig och din swing i framtiden. 15 slag för att slå längre och rakare kanske låter otroligt, men faktum är att jag har gjort det här med många spelare och det funkar verkligen. Men framförallt är det ju en process som innebär att du behöver vara medveten i processen och ta varje slag som ett nytt steg i din utveckling. Var fokuserad på uppgiften, var fokuserad i processen och jag lovar dig att det här fungerar. Det kanske inte är så att du gör alla steg i fullt ös, det kanske är så att du måste anpassa lite grann. Ta det successivt framåt och jag lovar dig att det här kommer hjälpa dig till bättre drive. Med det sagt, låt oss dra igång direkt. Vi har 15 slag på oss för att slå en längre och rakare drive. Och jag har några hjälpmedel med mig. Jag har lite siktpinnar, jag har lite hinkar och ranchbollar. Sånt som vi hittar på ranchen när vi står och tränar. Och för slag nummer ett och steg nummer ett kommer jag vilja att du tar en siktpinne eller en klubba. Och naturligtvis, precis som i allting annat, måste jag ju veta vart jag siktar. För att avgöra om jag faktiskt slår bollen dit jag siktar eller inte. Så jag kommer lägga den här pinnen nu riktad emot mitt mål här borta. Vilket är ett mål jag har ute på ranchen. Därifrån kommer jag ställa upp mig efter pinnen. Jag kommer placera klubban först emot mitt mål i nivå med pinnen. Eller snarare pekande åt samma håll som siktpinnen här nere. Jag kommer ställa upp mig och jag kommer slå slag nummer ett för att ta reda på vad som händer. Om jag verkligen ser till att mitt sikte stämmer till 100%. Förslag nummer två kommer jag sen vilja skapa en lite bättre grund genom att göra två olika saker. Alla golfare vet om att vi vill slå upp på bollen med våran driver och vi kan göra mycket i vår uppställning för att lyckas med det här. De flesta golfare jag träffar peggar bollen naturligtvis, de lägger fram den mot det främre benet och sen ställer de klubban här och vet att ja, men det här borde ju vara tillräckligt. Och min erfarenhet är inte så fallet utan vi behöver hitta lite anpassningar, så utöver vår uppställning, vårt sikte här nu, så kommer jag nummer ett vilja bredda avståndet mellan fötterna genom att jag står kvar med det främre benet och flyttar det bakre. Och för att hjälpa mig att slå upp på bollen ännu mer härifrån nu kommer jag faktiskt vilja flytta klubban ifrån bollen till mitt emellan fötterna. Om vi tänker så att jag vill vara på väg upp när jag träffar bollen, då vill jag ju nå min lägsta punkt innan jag träffar bollen. Min lägsta punkt är oftast kopplad till mitten av kroppen. Så vad jag gör nu är att sikta, eller snarare ha en tydligare bild av att jag startar på min lägsta punkt. För jag vet att bollen kommer inte flytta på sig och därigenom är jag på väg upp när jag träffar. Så en bredare uppställning, klubban mitt emellan fötterna, bollen kvar framme i den främre foten. Jag uppställer med sikte på ett bra ställe och här slår vi slag nummer två. Förslag nummer tre kommer vi ta vår uppställning igen, vårt sikte, vår bredare uppställning. Och det jag sen kommer vilja göra är att se till att jag undviker en av de vanligaste missarna jag får se. När många golfare jag träffar som har problem med driven ställer upp till sin driver ser nämligen ut så här. Att även om klubban är här framme, eller även om klubban är här bak ska jag säga, eller om den är här framme, så kommer du se down the line att mina axlar är väldigt, som vi säger, öppna. För mig som högerspelare pekar de alltså till vänster. Det innebär ju att när jag svingar den här klubban kommer jag ha väldigt lätt för att svinga klubban bort till vänster och därigenom vara på väg ner på bollen, svinga utifrån och in och skapa andra problem. Så jag måste se till i min uppställningsfas att ställa upp mig ordentligt, jag har en breda uppställning, backar klubban, siktet är bra. Sen vill jag se till att mina axlar inte pekar långt ifrån mig utan pekar jäms med linjen jag siktar efter. Eller för att hjälpa mig lite grann kan de till och med vara lite slutna. Alltså för mig som högerspelare pekar lite till höger för att hjälpa mig att verkligen svinga
flackare och har lättare att slå upp på bollen. Men nummer ett är att se till att de inte pekar långt bort till vänster, utan vi tar in dem lite grann. Och härifrån tillsammans med uppställningen och klubbplaceringen har vi en bra start. Alla redan nu i och med slag nummer tre. Förslag 4 gör vi den sista anpassningen i vår uppställning. Det kommer vilja göra är efter att ha tagit min bredare uppställning, mitt sikte, flyttat bak bollen, slutit axlarna. Kommer jag också vilja stärka greppet lite grann. Och ett starkare grepp innebär att jag tar mina händer och roterar dem ifrån slagriktningen. Och det jag brukar ha som lite referenspunkt är att jag ska kunna se när jag har greppat den här klubban nu. Två knogar på min övre hand och en nedre hand som matchar, alltså min övre hand roterar en viss mängd, kommer den nedre handen rotera lika mycket. Så härifrån hjälper det mig att verkligen leverera den här klubban in i bollen med lite rotation och se till att inte bladet lämnas väldigt öppet. Så jag tar min uppställning, min breda uppställning. Jag håller koll på siktet, jag sluter axlarna, jag roterar över mina händer, har lite starkare grepp. Och härifrån slår vi slag nummer 4. Förslag nummer 5 attackerar vi mer av våran baksving ifrån en bra grund som vi nu har skapat. Kommer vi vilja fokusera på okay, hur rör jag klubban bakåt. Det här har blivit en snabb en favoritövning för mig. Det vi kommer göra nu är att lägga en boll i den förlängda siktlinjen där jag tänker slå. Alltså rakt bakom bollen jag ska slå. Ungefär i kanten på mattan, bara för att den ska vara synlig på videon just nu. Hade jag inte haft en matta, hade jag inte filmat här, jag tror vi har lagt den en bra bit till längre bak. Den absolut inte ska vara i vägen, den ska bara hjälpa oss visuellt. Den här tanken ska hjälpa mig nu, eller den här bollen ska hjälpa mig i tanken nu. Att sträcka ut klubban bakåt ifrån mig, verkligen få den här vidden på vägen bakåt och dra med mig hela kroppen bakåt. Precis som vi ser så många proffs göra när de svingar sin drive. Verkligen så att vi sträcker ut armarna, sträcker ut händerna, sträcker ut hela kroppen för att skapa en ordentlig uppvridning och vara aggressiva eller kunna vara aggressiva emot bollen. Så tanken är kort och gott att vi ställer upp oss, siktar in oss, skapar de bästa förutsättningarna för att lyckas. Och härifrån drillar vi några gånger, sträck ut och sen slår vi. Förslag nummer 6 fortsätter vi att bibehålla vidden och fortsätter att fokusera på en bra baksving. Och tanken jag vill att du ska ha är att vi applicerar egentligen precis vad vi gjorde med bollen, men längre upp i våran svingrörelse. Så förslag 6 kommer jag vilja att du ställer upp dig, gör dig redo, vi kollar av allt från grepp, uppställning och så vidare. Kollar av så att vi har placerat klubban på rätt ställe, sluter axlarna, stärker greppet. Härifrån kollar jag, går jag över bollen, sträcker ut. Och när jag sedan fortsätter svinga klubban uppåt ska din känsla vara nu att det här klubbhuvudet dras upp emot himlen. Inte nödvändigtvis som vi kommer se framifrån. Runt mig, det vill säga den här vägen. För vad vi ser ofta hos många golfare på klubbnivå är vi så fokuserade på att svinga klubban långt att vi tappar all struktur i armarna och i kroppen för att få klubban att gå längre. Så vi kan lätt bli den här rörelsen bara för att vi ska få klubban att gå längre. Medan vad jag vill se är att vi bibehåller vidden som vi skapar den här baksvingen nu hela vägen upp genom att mer fokusera på att klubban ska uppåt och inte nödvändigtvis fortsätta i slagriktningen. Då skapar vi en bra uppvridning med hela kroppen redo för att slå. Jag sträcker ut, sträcker upp. Och helt plötsligt har jag skapat en grym förutsättning för att använda hela kroppen på vägen fram. Och där har vi slag nummer 6. Jag ställer upp mig, kollar av alla delar. Nya uppställningen, nya greppet. Sluter axlarna, vet att siktet är bra. Sträcker ut över bollen, sträcker upp i himlen. Och sen kör vi. Så förslag nummer 7 tänker vi oss att vi går ifrån våran toppen av baksvingen in i vad som kallas transition eller övergång mot nedsvingen. Och det jag kommer vilja att du gör nu är att ha fullt fokus på att vi startar nedsvingen med våran kropp och inte genom att kasta våra armar och händer emot bollen. Det innebär att jag kommer vilja att du tar din uppställning och för det sjunde slaget. Ser vi till att uppställningen finns där, greppet, klubbplacering och så vidare. Vi sträcker ut bakåt, sträcker uppåt. Och känslan härifrån nu ska vara att hela kroppen rör sig mot slagriktningen utan att mina händer dras ner. Jag vill inte nödvändigtvis att allt bara roterar, utan hela du rör dig mot slagriktningen utan att händerna följer med ner till att börja med. Så en liten skiftning framåt utan att händerna och armarna rör sig för att sen skicka iväg kraften. Det vi vill komma åt är ju den här kedjereaktionen som är så viktig för oss och som är en jätteviktig del för att komma in bra till bollen. Och det vi också samtidigt undviker är den här härliga
klassiska over the top eller att slå med armarna eller vad vi nu kallar det. Där vi tar den här vägen. Så kort och gott, bra uppställning, hittar alla punkter, kollar av baksvingen, sträck ut, sträck upp och så känner jag att jag rör mig mot bollen. Och därifrån tar vi ett slag med samma känsla. Förslag 8, tar jag fram en av två ranchhinkar för att förtydliga det här ännu lite mer. Vad jag kommer göra är att placera den här på utsidan av min boll. Den behöver inte ens vara särskilt nära vad det jag vill göra, men den ska vara där som ett litet störningsmoment. Den här klassiska missarna vi ser med driven är ju att vi startar med armarna över toppen, kommer utifrån och in, skär bollen och slår ner på bollen. Och det vill vi ju undvika. Så istället nu kommer jag ställa en klubba, eller förlåt, en hink här ute. För att förtydliga att okej, Mike, du ska den här vägen, inte den här vägen. Därifrån tar vi en uppställning igen. Vi svingar upp till toppen av svingen med tankarna. Sen vi glider mot bollen, svingar ner lugnt och fint och ser att okej, jag är inte i närheten av den där hinken. Och efter det kan jag slå slag nummer 8. Jag tar hela uppställningen, repeterar hela vägen igenom. Och sen kör vi. Förslag nummer 9 har vi nu kommit till med en impact och det här konceptet med att slå upp på bollen. Jag har jobbat mig igenom min ordentliga uppställning, en bra baksving, en bra rörelse ner till impact. Men nu vill jag verkligen säkerställa att jag faktiskt är på väg uppåt när jag träffar bollen. Ett av två sätt att göra det är att köpa en trackman eller något liknande, men kanske inte det mest ekonomiska. Istället har vi en billigare variant av samma grej. Och det jag kommer göra är att använda greppet på din klubba och framför bollen du slår, ett grepp, lägger jag ner tre bollar i bredd, ungefär som ett trepack bollar kort och gott. Vad jag vet om nu är att om jag träffar bollen på peggen på väg upp, då ligger de här tre bollarna säkert. Träffar jag bollen på peggen på väg ner, kommer det bli lite av en bollexplosion. Och din uppgift för slag nummer 9 blir sen att vi ska klara av att svinga bakklubban. Givetvis utifrån att stöda upp oss som vi vill, siktat in oss, slutit axlarna, backat bakklubburet, stärkt greppet, sträck ut bak, sträck ut upp, startar, rakar till bollen. Och nu är ditt mål att vara på väg upp på bollen så att vi undviker bollarna på backen. Och vi har tagit oss ännu lite längre. Låt oss se hur det går. Förslag nummer 10 lägger jag till ytterligare en hink som ska hjälpa mig nu att förtydliga vad som händer med klubban efter att jag har träffat bollen. Jag har en bakom mig på utsidan av mitt swingspår för att se till att jag inte kommer utifrån och slår massa ner på bollen. Vad jag gör nu är att placera en på insidan av mig framför mig för att hjälpa och förtydliga att jag ska inte vara på väg in emot mig, vilket är väldigt vanligt hos många golfare med driven, att jag kan komma väldigt kraftfullt in i bollen men ha en väldigt snabb exit in emot mig och därigenom skapa problem. Så som ni ser ställer jag den här hinken innanför min siktlinje till och med bara för att vara tydlig med att K-Max din klubba ska den vägen, inte den här vägen. Jag kan spela lite här beroende på hur elak jag vill vara med mig själv. Ju närmare den bakre hinken kommer mitt svingspår och den främre kommer mitt svingspår, ju tuffare blir det. Men framförallt det här till för en visuell hjälpmedel, inte att vi ska träffa hinkarna. Så målet nu för slag nummer 10 blir ju att jag härifrån svingar bak, följer mina principer, svingar fram, undviker bollarna, sträcker ut klubban och ser vad som händer. Och kort och gott, en enkel bild, en enkel visuell hjälpmedel av vad jag vill göra med klubban. På vägen bak, sträck ut över bollen, sträck upp, starta med kroppen, ner med hela paketet, släpp iväg och se till att vi håller oss utanför den främre hinken och vi är klara. Jag ställer upp mig, sträcker ut, sträcker upp, startar ner och igenom och sen provar vi. Förslag 11 och 12 kommer jag sen vilja att du fortsätter repetera just den här stationen som du nu har ställt upp. Alltså, härifrån vill jag att du ställer upp dig, slår ytterligare två drivar, vi siktar in oss ordentligt. Gör våra anpassningar i bredden och uppställningen. Flyttar bak klubbhuvudet, stärker greppet, sluter axlarna lite grann. Vi sträcker ut, sträcker upp, startar med kroppen, svingar igenom klubban så enkelt som möjligt. Och ska vi utvärdera vad som händer med bollen i slag 11 och 12. Härifrån börjar vi nu få en bild av vad det är som händer med ditt driverslag. Jag tror redan nu att du slår driven bättre, träffar den bättre, den flyger bättre, men det kan vara ett av två problem som dyker upp för det här laget, vilket är väldigt vanliga.
Det vanligaste är att vi börjar svinga klubban mer utifrån än vad vi är van vid sedan tidigare. Och där också lämnar bladet öppet. Så vad vi har gjort nu är att slå bollen ut till höger för mig som högerspelare. Men klubban pekar också höger, vilket får bollen att fortsätta skruva höger. Vilket är en ganska tråkig bollflykt och ha en kostsam miss för många såklart. Jag menar, det är ju en push fade eller till och med en push slice. Så problemet vi ser är att klubban tar sig igenom hela vägen fram, det är inte hur vi vill, men den hinner inte rotera igenom utan den bibehåller sig öppen. Och det jag skulle vilja är att den hinner dit ut, men har roterat igenom. Så vad du kommer få göra nu är att slå ytterligare två bollar. Det målet är ifrån det här läget att rotera den här klubban så mycket som det bara går. För mig får alltså den här klubban nu börja peka mer till vänster. Vilket borde innebära för mig, med tanke på bollflykten jag själv spelar med, att jag gärna kommer slå en liten hook. Men du förstår mitt mål, så vi tar samma uppställning, vi är alltså redo. Håller koll på de föregående punkterna, sträcker ut, sträcker upp. Startar med kroppen, igenom och känner nu att jag verkligen roterar det här klubbladet. Hellre mer än mindre, vi kan till och med överdriva det väldigt mycket. Det är en känsla jag vill arbeta efter. Så vi kör här. Upplever du precis som mig att okej, den här skruvar extremt mycket vänster. Då lugnar ner oss lite med den delen. Upplever du däremot att okej, nu var det rakare, nu var det bättre, nu var det mer bollflykt än jag ville ha. Då vet du här vad den sista delen är för dig att träna på. Är det så att du inte riktigt upplever att du behöver den där delen, då växlar vi tillbaka till att bara leverera precis som du gjorde tidigare. Med en bestämd sving, fokus på att slå igenom slaget. Upplever du fortfarande att den vill hålla sig ute till höger eller snarare utifrån dig, då ser vi till att hjälpa till att rotera klubban lite extra från det här nya läget. Och så kör vi slag nummer 14. Sträcker ut, sträcker upp, startar med kroppen, igenom och rotera om det är vad jag behöver. Och förslag nummer 15, det jag kommer vilja att du gör är att vi genomför samma sak igen. Vi använder hela stationen vi har byggt, samma tankar, men nu vill jag verkligen att du går efter den här. Alltså känner att vi verkligen ökar farten, fullt ös i nästa drive för att våga svinga fullt ut. Fortfarande med kontroll, men vi behöver ha hastighet i den här klubban, det är det den är till för. Så jag ställer upp mig, breddar stansen, klubban mitt emellan fötterna, stärker greppet, sluter axlarna lite grann, känner att jag sträcker ut, sträcker upp, startar med kroppen, låter klubban gå igenom hinkarna, sträckas ut och rotera och så slår vi slag nummer 15. Där har vi 15 slag som kommer hjälpa dig att slå din driver längre och rakare. Genom att hjälpa till att styra in din klubba så den svingas mer rakt emot bollen. Vilket resulterar i en bättre bollträff med en högre kraftöverföring. Som båda två hjälper oss att hålla bollen rakare och naturligtvis också gå längre. Återigen, det är en process. Varje steg kräver sitt arbete och sin medvetna träning. När du gör det här, det är en väldigt, väldigt viktig del. Men desto mer bekväm du blir, kommer du märka en extremt stor skillnad. Beroende på vilken nivå av golfare ni är så kan det behövas växlas ner lite grann. Och naturligtvis beroende på vilket problem jag har kan det vara vissa delar som passar alldeles utmärkt och andra vi kan välja bort. Men här har vi 15 slag som hjälper dig att slå din driver längre och rakare. Alltid lika roligt att göra någonting nytt, att göra ett nytt sätt att arbeta på. Och jag hör jättegärna vad du tycker och tänker om den här typen av videos. Lämna en kommentar här under och berätta om det är någon klubba du skulle vilja se eller något slag du skulle vilja se att vi gör något liknande med i framtiden. Så det är kommentarsfältet som gäller även för det. Så länge för tack så mycket för att du tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.